Ja, här har vi varit på en stadsvandring för jättelänge sedan. Det är ett jugendbadhus, centralbadet. Ni satt den här pelarna växer upp och formar den huset. Och jugend var ju böljande och organiskt. Och det som kom att ersätta både jugend och 20-talsklassicismen, det kommer ju att bli funkisen. Där hoppar man över den här bilden. Vi har satt dit den. Här är vi Swedish Grace, det är Gunnar Asplunds fåtölj. Här är också Swedish Grace och det är Hjorts lilla bägare. Det kan man tro att det där är gustaviansk, men där är också Swedish Grace. Den där vackra Art Deco och Swedish Grace då. Det är bara en. Där ska vi titta, där har vi neanderslingar. På ett fel håll. Och nu går den fort, sådär. Där har vi neanderslingaren. Och det är från en flod i. Här i Egypten eller Grekland. Och det här är väldigt ljuvligt Art Deco-mönster. Och modernismen kommer att ersätta det här. Och den här bilden har jag tagit själv. Jag har bott där på ett hotell. Och det är väl den där byggnaden som har blivit känd. Därför att den började som en 20-talsklassicistisk slash art deco-byggnad. Den var ritad här av centraltornet. Eller centrala lässalen. Och sen när man fortsätter byggnaden så satt man ju två av de här flyglarna som är väldigt tydliga. Funkis. Det var lyckat misstag tror jag. Edvin Engström. Det ser jag att det här är ju tidigt 30-tal, sent 20-tal, så tidig modernism. Ganska sträng, vit fasad, men fortfarande har man här ut. Alltså det är väldigt geometriskt, så det sticker ut en liten sfär, eller ska man säga. Och tak var väl inte jättevanligt i svenska hus. Här ligger i Södra Ängby om jag inte sa det. Men vad som hände på 30-talet var att Sverige började, faktiskt lite tidigare också, men 20 och 30, då var Sverige väldigt trångbott, framförallt i Stockholm. Så att man försökte att man skulle bygga lite bättre bostäder. Man tyckte att det var så hemskt när folk bodde i misär och mörker inne i stenstaden. Och med stenstaden menar man husen från 1890-talet som är ganska tjocka så att det blir ganska mörka så att nu skulle man bygga rationellt, det skulle vara rationellt och det är egentligen svenska välfärdsbygget av social och ingenjörskonst, men det skulle vara rationellt. Och här har vi en dam som tittar vad den andra damen gör och hur lång tid det tar att gå överallt i köket och sen blir det här en byggnorm. Och då tittar man, ja just det, har man varit i slaskan med vatten så går man till spisen och sen går man, tar specerifacken och aha, de här måste ju sitta nära varandra eftersom man går så nära mycket mellan dem. Specerifacken till exempel, de satt man ju här uppe. Så det kommer på att, ja men det är ju logiskt. När vi vaskar, då måste vi ha nära till, oj. Måste vara nära till spisen. Har vi det ju faktiskt här. Här ska man kunna rita en triangel här så ska man kunna gå dit och dit och sen kommer man gå till kylen här. Ja, men det ledde till en svensk byggnorm och man publicerade en skrift som hette En god bostad. Eller var det en god bostad? Nej, det var inte en god bostad. Nej, det var en god bostad helt enkelt. Ja, och det vart ju som, ja, det var normgivande för att bygga bostäder. Så att det är därför det går nästan att säga exakt hur en bostad ser ut som är byggd på 60-talet och 70-talet. Nu går det inte längre för att nu är det mäklarna som bestämmer, inte så mycket statliga regleringar hur var saker och ting ska vara. Ja, där har vi ett annat kök från 30-talet. Man har tänkt lite på material här att det är vettigt att ha kanske sten här. Det här slog ju inte aldrig igenom för det där är ju dyrt. Skiva. Man har ju specerifacken och utan skåp var väldigt vanligt fram till 50-talet. Bara då svenska möbler under 30-talet. Stolen framför oss är Gunnar Asplund tror jag. Eller? Det kan också vara Bruno Mathisson. Man har de här svepande svenska linjerna. Du känner igen från Swedish Grace. Han är ganska bekväm den här stolen. Det är ju björk. Här har vi
typisk Bauhaus-produkt, Marcel Brauer. Också Marcel Brauer. 30-talet var ju Bauhaus och Bauhaus är väldigt populärt i Sverige. Den där de bläddrar bara vidare. Och den också. Ja, nej förresten. Här har vi ju en BC-möbel. Den här liggsoffan där. Ja. Funkisen i 30-talet var, Le Corbusier var ju den arkitekten och han hade åsikter om allt möjligt och så skrev han väldigt mycket. Hans mest kända skrift blev House of Tomorrow och Cities of Tomorrow. Och sen gjorde han ju Villa Savoy som blev väldigt populär. Så att han, väldigt mycket i Sverige blev man också influerad av han. En ny uppfinning där var att man kunde göra armerad betong helt enkelt. Och det möjliggjorde att man kunde öppna upp mycket större ljusinsläpp. Ett exempel på det var slarvigt på mig. Typiskt. Jag kommer ta det lite senare. Men masonit, det är ju pressad sågspån och det är ju ett billigt material som lämpar sig att göra skåpluckor för. Så att det var ju förekom väldigt vanligt på 30-talet. Och förutom de här att man kunde böja stålrör som var väldigt populärt. Då har vi ingen stålrörstol här, men ja, masonitskivor i skåp, de finns ju ännu idag för att det är billigt och ganska lätt. Corbusiers fåtölj svartlis än idag säljs för att den är ganska enkel att tillverka. Här är de böjda stålrören och äkta läder här. Ja, det är också Bauhaus-skolan och den där tror jag också är hyfsat lätt att tillverka. För den har köpt på Ikea lite senare. Jag vet inte vem som har tillverkat just den. För att Bauhaus var ju en tysk designskola. De var både arkitekter och konsthantverkare och de gjorde industridesign. Det mesta de gjorde tyvärr var väldigt vackert konsthantverk. Men det var ju inte särskilt bekvämt att sitta i om det var en stol och det tog lång tid att tillverka. Men ibland lyckades de. Den där stolen var ju inte särskilt bekväm. Och den var ganska krånglig att tillverka också. Men sitter man på den där stolen i 3 minuter så är det väl skönt. Men ska man byta ställning då är det ett bekymmer. Så var det ju ofta. Corbusier, den här var kanske skön att ligga i en stund. Men jättedyr att tillverka. Det är Longchair CLC någonting heter den. Men Corbusier han satte bara modellnummer på sina möbler. Extremt jobbig att tillverka så det gick inte att serietillverka. Du kan köpa den handgjord då får du punga ut med 50 000 för den. Här har vi Wesley Kjær. Det här är ett mode som har kommit tillbaks nu. Bauhaus, att väldigt många vill ha de här Bauhaus-möblerna och kanske inte sitta i men visa att ja men här är en Bauhaus-möbel. Så att det är väldigt enkelt och stilrent. Man skulle väl säga att det är minimalistiskt. Det här är från Bauhaus-museet i Berlin. Har vi Wesley Kjær. Här är de här bågade kromade formerna. Man kunde inte göra det tidigare, man kunde lära sig det på under tidigare modernismen. Ja, den där var ju vacker. Det ser man ju tydligt. Det här är ni också att de har bara en modellna nummer. Tecana nummer MT49. Ja, det är väldigt modernistiskt formspråk. Enkelt avskalat, kromat och dyrt att tillverka. Så att köp den där och betala en 50 000 men 10 000. Där var det lyckas som däremot. Den där går att köpa på Ikea. Jag kommer inte ihåg vem som har ritat den här, men det är en Bauhaus-arkitekt eller Bauhaus-formgivare. Ja, Bauhaus-mönster. Det är inte så mycket att säga om. Lite runt, de tyckte om en målare som heter Miró. Och inte Chagall, Miró och glömt vad den andra hette. Ja, det där är Glasshouse, det där är Johnson. Så att det där är inte riktigt Bauhaus. Det är däremot lite modernistiskt. Johnson var egentligen en postmodern arkitekt. Man var tidigt ute. Det påminner lite grann om Farnsworth Building. Så att de byggdes ungefär samtidigt. Men Johnson var ju homosexuell och han sa ju sen att hans hus som han ritade åt sig själv här, skulle påminna om en homosexuell skriv. Man får hela hans liv är en teater och nu går han och tittar här så det blir också teater. Och om det blir så eller om man bara vill göra ett hus av glas, det är ingen aning om. Men ljuset var ju viktigt för Bauhausisterna skulle jag vilja säga. Det där är väl inte tydligt Bauhaus men det är däremot där.
Corbusier som ritade, så väldigt ljust till och med taket här. Inte så praktiskt, men när det regnar det här så kommer vi räkna med att det kommer regna in här. Och det kommer glastak och mycket snö ovanpå, men ljust är det ju, ljust och fint. Just ja, Adolf Loos, han var ju också en Bauhaus-arkitekt. Och han var inte så där radikal i början, utan det kom med tiden. Hans tidigare byggnader innehöll faktiskt, han var lite jugendarkitekt. Så att han hade mycket, mycket naturinspiration och så. Ritade han bara betong. Den här hade jag som en uppgift att jag fick göra om den här. Och ja, här vet du 17 Bauhaus, det är mer det stil. Men här ser ni den naturliga materialen, betong och glas här. Och här har jag absolut inte brytt sig om att täcka in de här konstruktionsdelarna. De är som de är helt enkelt. Ja. Skulle man säga att en stil som kom senare skulle man... Nej, det säger jag inte förresten, då kommer ni blanda ihop saker. Ja, det var ju rätt fint förresten. Inte så praktiskt att ta den här boken som ligger högst upp här. Då måste man klättra ganska långt. Men fint var det. Får se nu. Ja, det är ju det här huset. Maison Davera. Ska vi se. Jag tror det är Marcel Brauer som har ritat den här. Ja, bara fortsätter. Ja, och det här är det ikoniska huset. Villa Savoy. Och här visar ju alla. Corbusier hade väldigt mycket idéer om allting. Han tyckte att alla hus ska stå på stylta. För då kan man ju stoppa bilar under. Så att man ska inte ta upp allt för mycket plats för huset. Utan ja, man ska bara ta plats för naturen också. Sen har vi bandfönstren här. Det kan man ha stora fönsterinsläpp på grund av att man har invändig bärande element. Platt och så har man en uteplats här. Och det var inte så praktiskt i svenska förhållanden. Så att jag vet ingen bostadsområde som har... som satt den idén här, utan de som byggde i Sverige, det var ju Håkon Ahlberg som ritade Hjorthagen, de här smalhusen. Så att fortfarande den här släta fasaden här, men det där struntade vi. Och Edvin Engström som ritade smalhusen i Kinnekullevägen på Traneberg. Så att ja, familjen Savoy blev ju inte särskilt nöjd över sitt hus. De bodde aldrig där och så sålde de så fort de fick möjlighet till. Och det kan vi klura ut varför. För att, så det är mycket glas. Och så tittar man på insidan där så är det ganska öppet. Så det var svårt att värma upp det där. Så att de var faktiskt där en vinter och frös. Och sen ville de inte dit igen. Så att, och sen är det plats och det läckte ju allt in där. Så att det var en missnöjd klient. Men det var på 30-talet som arkitektstudenter upptäckte den där och så var det väldigt populärt. Alla insidan av Villa Savoy där man förbinder mellanplanet till takvåningen. Ja, jag ser ni det. Och Villa Savoy ville man ha att ja, insidan skulle gränslöst försvinna till utsidan och det är ännu modern planlösning. Möblerna där inne är Corbusier som har ritat allihopa, tror jag. Här är det ju ganska öppen planlösning och Corbusier tyckte att det skulle vara väldigt öppet. Där skulle man ju träffas och umgås. I svenska förhållanden så kom inte den öppna planlösningen, skulle jag säga, fram på slutet av 70-talet. Så den svenska tidiga modernismen gillar inte exempel på särskilt öppen planlösning. Däremot är ganska små toaletter och köken var inte särskilt stora. Ja, den ska jag inte prata om. Där är bara skolan att prata om tidigare. Mies van der Rohe och när han har gjort Farnsworth Building. Ja, där har vi insidan. Det här är ju också väldigt öppen planlösning. Ja, det där är bara ett modernt hus som har inspirerats av den tidiga modernismen. Där är det också, ja, jag vet inte 17 om det är, ja. Ja, minimalistiskt kan man väl säga att det finns ju inga handtag här. Det hade ju såklart den tidiga modernismen, men det är ju väldigt väldigt förenklat allting. Så till den grad att det bara är former. Så på så vis kan man säga att det där är modernistiskt och påminner lite grann om tidiga modernisterna. Jag pratar inte alls om den, inte om den heller.
50-tal. Kom ju efter såklart 30-tal. Om ni ser blommor så är det 50-tal. För att man började dekorera redan på slutet av 30-talet och 40-talet. Tyckte man var ganska tråkigt att bara allting vitt och stramt. Så man började sätta in lite färger och blommor. Och spisen såklart är ju bytt någon gång på 70-talet. Skåpluckorna tror jag faktiskt är 50-talet. Det här är ett L-kök. Och det är ju praktiskt. Då om man kan stoppa in en kökstriangel där så når man. Bara ett exempel på balkonger. Den översta är ju 30-tal. Den mellersta är 40-tal och den nedre är 50-60 någon gång. Här ser ni balkongen här då med de här blommorna av gjutjärn. De har rationaliserat bort på 60-talet in mot miljonprogrammet. Här har vi de här, ska man säga, Bauhausformen. Med en svepande ledstång här. Ofalsat. Och här har man delat i två. Och här har man en liten vädringslucka. Det här är ju från NK. 40-50-talet. Så att nu är det inte så mycket Bauhaus längre. Utan nu är det lite mer hemtrevligt. Ska man säga. Ja, lite hemtrevligt. 40-talet, det var ju samtidigt som Art Deco i USA. Det är inte så mycket att säga om de här möblerna. Det förekom teakmöbler. Väldigt vanligt på 50-talet. Teak skulle jag säga. Alltså dyrt trämaterial som var lite mörkt. Som den här bordet här. Jag ser ju att det är 50-tal. Ser man ju mönstren här. De här stiliserade blommorna här uppe. TV-skåpet. De här fåtölje, den här soffan här som är lite avrundad där, lite påminner lite om Art Deco. Den här tror jag lite senare faktiskt. Jag tror att den där är nog 60-tal. Den här. Ja, de där underliga fönstren är tydligt 50-tal. Där sätter jag både 50- och 60-tal. Jag skulle säga att det är nog sent 60-tal. För också på 50-tal, 60-tal, för att då hade vi de orangea färgerna, så att det är nog faktiskt mer 60-tal än 50-tal. Det funkar på båda. Däremot, det där är ju mer 50-tal, men 50-60 den också, inte 40-tal. Här har vi däremot 50-talsmönster. Fyra stycken. Den där stolen är utformad för att det ska se ut som att det sitter i ett rymdskepp. Det är ju Bruno Mattsson som är svensk designer som har gjort den. Han dog för inte så länge sedan, så att han har designat möbler ganska länge. Ja, så det var ju Space Age. Så just den där skulle vara ett rymdskepp därför att alla var så intresserade av rymden. Därför att man landade ju på månen. Här var det. Herregud. Det var 1969. Jag måste kolla upp det. Men det var någon gång då. Det bara faller bort från mitt huvud. Det är så viktigt datum. Här är vi då 60-tal. Möbel, och här är vi ganska stormönstrat och väldigt underliga färger. Ja, 60-tal då, och här är vi vanliga. Den här stolen, det här var en dansk, Thor Larsen Henriksen tror han hette, eller var det Henrik Thor Larsen? Jag vet inte vilka som får efternamn. Men det ska påminna lite om ett alien-ägg. Här är ett exempel på möbler som kom på 60-talet. Den här stolen i mitten är stol nummer 8. Arne Jakobsen. Den är egentligen inte 60-tal, det är 50-tal. Och det är den som är mest populär. Däremot, där, nummer 10 här är ju 60-tal. Den där är också plastig, så jag skulle säga att det är också 60-tal. Det är också plast. Den där är från Ohara flygplatsen, tror jag. Plast och plast och plast. Är det plast och påminner om... Då är det ju 60-tal. Och det var allt.